Nästa. Det är ju sista för matte 2A. Så för A där. 8 subtrahera 2. X upphöjt till 2. Den här 8, den är så, jo, precis, men det går inte. Det är ju ingen 8, så att talet gånger talet blir 8. Men däremot, vi har ju 4 multiplicerat med 2. Och sen har vi 2 multiplicerat med x multiplicerat med x. Så vår gemensam faktor egentligen är 2. Och sen bryter vi ut 2 där. Och sen har vi 4 multiplicerat med x upphöjt till 2. Där kan ni se att vårt a är 2 och b är x. Så att svaret blir två parenteser. Så, då har vi 2, sen 2 där, sen plus x där, minus x där. B. Det är samma med den här också. Så har vi 3x upphöjt till 2, så tar det med 75. Gemensam faktor här, om vi tittar 3 multiplicerar med x multiplicerar med x. Och sen här är det 3 multiplicerar med 25. Så gemensam faktor där är ju 3. Och då har vi x upphöjt till 2, så tar det här med 25. Och här vet vi att a är lika med x, b är lika med 5. Då får vi det. Svaret blir 3 och sen två parenteser. Har vi x. X där och sen minus 5 och sen plus 5. C. Vi har ju 4 x upphöjt till 3 subtraherar med 9x i upphöjt till 2. Så om jag har 4 multiplicerar med x upphöjt till 2 subtraherar med 9 multiplicerar med x, multiplicerar med y upphöjt till 2, så ser jag att jag har gemensam faktor som är x. Så får jag 4x upphöjt till 2. Aha, jag måste bryta ut också x där. Förlåt. Och sen så tar jag med 9y upphöjt till 2. Nu kan jag se att mitt a är 2x och sen b är 3y. Jag ska förklara varför a är 2x, därför att det är ju 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2 är x upphöjt till 2 naturligtvis. Det är samma med b. 3 upphöjt till 2 är 9. Så att vårt svar är x och sen två parenteser där. Det första är 2x. Och sen har vi plus 3y minus 3y.